lite spännande. Vi kan testa att locka oss ifrån för att se skitsamt. Vi tar honung till. Alltså det är inte bara det liksom, det är kan... känns det krispigt? Vet inte. Ja, du ser vad du har satt den då. Men det var inte så bra. Jo, det funkade bra tills du välter ut den. Ja, den känns krispig. Vill du testa först då? Nej, när jag tog den här borsten. Du hittade den? Ja, mm. Men det blev för varmt så den har fräst bort lite av håren. Mm. Och den är fara. Mm. Det är ju sådana trä liksom. Hästträhår eller någonting. Men den var inte så lilla bra att använda till det. Men det är hästträhåren. Jag vet inte vad det är. Hästhår. Ja, jag vet inte. Tror du den är fara alltså? Nej. Nu vill jag ta tiden på den. Vill du ha en till? Nej, jag vet inte. Okej, okay. Då kan jag äta den. Det kan du göra, jag vet inte vad det är som är. Ja, jag vill äta den direkt, ja. Ja. Vill du göra fall och göra en till dig själv? Nej. Du vill ha fler. Okay.
jag äta den som jag gör det. Ja, det jag gör inte dig så länge. Ja, så du bara sätter tiden så tar jag betalning sen. Ja.